här inne har vi parkens största apa och han heter en boa. Och han är en drill. Han bor här inne tillsammans med sina två tjejer, Kapi och Hakuna Matata. Drillen kommer från Afrika och är ett starkt socialt djur. De lever i familjegrupper och en hanna har flera olika honor. Har ni sett Lejonkungen? Kommer ni ihåg apan? Han med de vackra färgerna i ansiktet. Drillen, det är kusinen, fast de fick färgerna i rumpan istället. Och ni kan se att en boa är nästan dubbelt så stor som sina tjejer. Och det har blivit så för att tjejerna hela tiden har velat haft den största och snyggaste killen. Och då blir det så om det får gå tillräckligt lång tid. Drillen kommer från Afrika och är en marklevande apa. Men man kan faktiskt se Kapi uppe i sitt favoritställe och det är vindskyddet. Så spana in där så får ni säkert se henne.